Så i det så atler jeg affære at tåse om Guds år. Og så det som jeg sier, men det ikke det som vi prater ikke kvann sånne der? Jo, vi prater ikke Guds år, men jeg atler jeg at affære tåse litt synder om Guds år. Og ikke under skriftene, men er det også at jeg var litt synder av undervisning i form av bakgrunnsstoffet til biblina som akkurat Guds år. Hvordan hun er kommet til, hvordan hun er sett sammen, og så har det helt stått. Året Bibelen kommer ur til griske årene Biblos, eller Biblios, som merker en bok. Så egentlig Bibelen merker bøgen. Og i flere tals er det Biblia, som bøker, og det har også ofte nevnt skriften, eller skriftenær, til at Bibelen en bok som sammensett av øye nekvån bøkken. Nærmere 36 imiskån bøkken, brøvån, eller solmån, eller det kan være evangelien, så hun sammensett av øye nesten her. Og til 23 bøker i Gamla testamentet och det är 22 böcker i Nya testamentet. Och vi kallar brukar året testamentet och det året det kommer ur latin testamentum men och till och med som testament till livet till jag kan tyna men det griska ordet som ofta blir brukt det är diateke som mäster en sattmale. Till att en sattmale är en lite sin det stärkare år eller en pakt eller en skåre covenant än bara ett testament. Till att det är en sattmale. Och vad är det för en sattmale? Jo, det är två sattmaler. I gamla testamentet så ger god en sattmale vid sitt folk, utsätts folk. Och den sattmalen gånger ut på att god ska vara torra god och god och folken ska vara hans folk. Och så är det som man säger, tvär syr här på en terve sådja går så folket bryter för att när fär hända sattmalen vid god. Men god, han hällde stadväck så en parst till sattmalen och vise sig otroliga trofasta. Så då kommer till Nya testamentet så ger han en nutjan och hebreerbrev kallar det en bättre sattmala och det är jöknon Jesus Kristus. Till här sattmalen kommer här han sände Jesus till heimen för att frälsa honom, att dödja honom och det är alltså en blå sattmala till att Jesus gav sitt liv. Och här är här vi det här Nya testamentet och gamla testamentet. Och gamla testamentet som sagt är i 93 boken det var skriva av skinne och man döljer det öl ofta upp i loven, profeterna och skriften. Och det är sin imisk hos du ser till tåla heter för gälja, men till cirka 5 Moseböcker så är det profeterböcker och så är det skriften. Och Jesus visar själva i Nya testamentet där han möter det som mannen av Emmaus vandringen som vi känner också väl att han upprysen så säger han att han läser att lovene ur profeten och ur skriften. Han visar åter till Gamla testamentet. Och Nya testamentet är så 22 böcker och där är det så skriver jag av papyrus och jag syns att ni attor skinne. Och papyrus är så den här plantan här på en som man säger till Jörsborsjur till papyrform. Och så suttar vi ett utsnitt av som man säger gosset här kunde suttja ut. Det här är ett handrit som blev funnit i syska nödjandra och syska. Det blev funnit i nödjandra 2,5 rush. Det vill säga alltså 1500 och 18 och allt det där. Så kom det fram och söv från Gabriel att det här är Lukas evangeliet 16 och vers 16 till 21. Och hade så parter av ett som hade båt med papyrus. Båt med var en svejsare som samlade på. Ja, han sa en nördur där det kom med handrit och så vidare. Så han köpte det här och tog här var med ett annat större parter. Gamla testamentet, parter av evangelien och så framvis. 22 handrit av imiskon litteratur. Men det är bara att visa att gosse och ett handrit kunde sådja ut. Och för att visa att det var för ett arbete att det som var omsett. Det såg jag här på en till öliga tatt skriva alla stans. Det brukade inte mittlen om allt det mest som skriva ut och i åt. Det var tog jag för att spära på plås, tillfärre var dusch. Så det var som man säger rådde om att bruka det så effektivt som möjligt. Så här är det
Og øyelig ofte, til jeg eldste og handritene, det her ligger angstansmiddelen R200 og R300. De var skrivet ved ståren bøkstaven bære, sånn så begynner man å skrive ved smarre bøkstaven øyne. Så til det nødvendige testamentet som er skrivet her, sånn, og til er så de fire evangeliene, vi tar en søvebok, apostelsøven, og så har vi brøvene som er øyne to brøv, eller bøker, så har vi den profetiske, eller åpenberingen, som så er det sørste i Bibelen. Og togjerskøye som Bibelen ble skrivet i vår tid, om det 1500 år, fra om det 1300-1400 4 krist, til er omkostens i man kan säga fisto är 100 eller så där snä. Som vi vill göra vi att pasta gamla cementen och var skriva är 18 är 100 efter krist till så upp till diskussionen men heter det två år spannet som all bibeln är skriva och så första 1500 år. Och det är inte bara en hövunder, jo hövunder inte hela anden, men hela anden brukte personer som te och med. Så det skriver jag som jag får 45 SC om mig 40 emiske personer och det har allt möjligt slag av personer. Det har kongar, det har lakne som skriver, det har fiskemän, det har en hyre, det har skriftlärde, onkel var en som man ser vinskantja eller tänare, det har onkel tottlare, det har profeter. Så det är en otrolig bra sammansättning av man kan säga bäge väl lärdom månen och minne väl lärdom månen. Och det här som gör det så fantastiskt det har vi så hitcha efter ötlund kvoss Bibeln ser ut. Hvordan innehållet passar väl samman. Hvordan näka som är skriva som man säger tusen år åren ta sista. Hvordan man kan säga att det här passar samman. Hvordan kan en rejer traur vara djökt och allt detta. Och det är så näkare imiske personer. Det visar ju att skriften hon är inte bara en vanlig bok men det är näka som är givet om man är fra. Och så det här där öllan är check om bibeln, tror vi på bibeln, kritiker tar väl jag säga ja men till att redigera att han åt man kommer vi alla möjligen men för mer samförhet är absolut om ta man ösn här så nästa övligt tillfälle att det är fantastiskt hur så bibeln är sammansatt. Hon skriver att Simon Imsko Malon Gamla testamentet är skriva i vill säga 85% av hebreiskon och en picka little pastor av arameiskon som är vi en pastor av Esra och en pastor av Daniels bok är skriva av arameiskon resten är hebreiskt och nu till att hebreiskt det var det som var målet ta och så sötne så bröttes ju tojen sövliga romarriket kom till och ta i tantojen som nu som att skriva ta det tar som sålde vi makten och tar det och bröt den griska kulturen tja Alexander till stora och ta gjorde det att det griska målet det blev det som ängst är i det och tog blev Bibeln skriva av grisko tog det var det som nådde ut till flest folk ta i tojen och kapitler har vi så, det var ikke i opprunnen til Bibelen det skriver. Til Paulus skriver i brev til Timoteus, så skriver han ikke kapittel 8, vers 2, og så videre. Han skriver en halv, akkurat som til EU skriver en brev til Ankran. Det är kanske inte så öliga lika moderna idé men för spyr Paul att han var förälskad och han skrev ett brev till Jastrid och för själ så här så ta skriver han till Jastrid i kapitel 3 så väl nej till så som är kom i attarna för jag ger det lättare att kunna strukturera och få evligt i Bibeln. Och här snär som gjorde det han var Stephen Langton och John han var ärkebiskop i Canterbury i England. Så han gjorde det här i år 1228. Så gick det några år att säga att så också är här snär som hade Robert Stephens. Han säger men ger det ännu lättare att läsa för att skilja så är det kora vers i nu och det kom så i omlag är 1500 och trus. Så här kom så något som heter, jag syns bara syns av bakgrund och hur skriften är kommen till som hon är. Innehållet i Bibeln, hur det här kom ju i här, det är också något så aha-verst. Gamla testamentet har man inte så otroliga väl som man säger dokumentera hur akra hesa böckerna är då. Gamla testamentet det är ju den jödiska bibeln och den jödiska bibeln från vilka jag pickar ut syndra som man ökar i mån till det som vi har i det och i man kan säga protestantiska grönerna av kristendomen. Men
hon växer fram och vi söker att Jesus dör hon tar Jesus levde tar vurst och alla tunna till gamla testamentet Paulus vurst att till gamla mäster Peter vurst att så tar vurst och alla tunna att till skriften så man kan gå och se att tar levde så var hon öliga utpräg ta den kämpa till nya testamentet ta var det gröjare sättningar för hur man skulle sätta henne samman till bröv till att det är att skriva en rekvo av tillfälle rundan om biblerna men som inte slapp in i biblerna och få slapp somt in i biblerna och få slapp somt inte in i biblerna och ta brukte där till som heter kanon och kanon till mäster egentligen näka ett måte ambo a mäster rad. Man kunde nästan sagt en tomma stocker. Bara för så handverkaren är i ösen. Ni känner det även? Yes. En matstocker som man gör det mat för några kriterier som släppa in i bibeln. Det här ska uppfylla detta för att skicka att det här är det rätta. Och det första som var till att det skulle vara en apostolsk text. Och vad är det här? Jo, han som har skrivit detta skulle vara en apostol eller haft ett tatt tillknyte till en apostol. Det är 12 apostlarna som Jesus sände ut och så vidare. Det var 8 av fyrtjejten att det skulle vara knutt ett tog eller en samverkare till en apostel. Det nästa är att det skulle vara en av syvänja i den här texten. Han skulle vara lesen i samkommunen och gjort någon en längre tog eller ett längre togarskoj för att skicka ett lag som heter här är heter inte bara pop utan heter här är näka som är grund och näka som är brukligt till öll. Så syvänja var öliga viktig. Så var det också öliga viktigt att det var rätt trygg för det som heter ortodoxi. Att det var inte skojvlära men det var rött lära. För att skicka, att tillfälle, innehållet, det var rätt sambart som Jesus säger och lärst och det som apostlarna hade borde vågare. Och så det sista, det är inte alltid lätt att finna enkel förskåret om man får inna språtan, men margbrötne, det var det som ett sista kriterier, det som heter katolicity av enskån, och det märker inte katolicisma, men det märker att det är allmänt, att det är brått och det är universalt. Det vi gör någon, det är vidkommande för alla samkommor. Det är inte bara just, som man säger, till en luttla samkommor, en luttla byggt och en luttla steg, men att det ska vara som man säger applicerbart att man kunde bruka det och som vojon spänne som tillber. Så här är det lukas som en liten bakgrund av Guds åre, kvosse det kom till och kvosse Guds ande och Guds hand hever lojt. Men i min samföring, som man säger, ja, men gör det där själv. Men min fulla samföring är att skriften blir skriva månen som bör inspirera er av hela andan. Tar skriva och där vi som äkna tar och som man säger, även naturlig kraft så kommer vi då och tar vår trans och så skriva där. Men tar skriva och inspirera er, låter av hela andan. Och kyrkan ser det fyra att det här blev just utifrån vi rätta lära och tog som Jesus helast. Och apostlarna hade tidigt vad gör det. Och nya testamentet är så först och främst ut i formen som vi har haft i det. Vi tar om 22 böckerna så är det här kom det ut i 323. Det var den ärkebiskopen som heter Athanasius som skriver i halsaner ut till samkomnar i Egyptalandet som tradition var. Och i tog braven som myntjande av dessa här skrifterna. Och det är så här skrifter som den, som man säger, protestantiska kyrkan, den evangeliska kyrkan, fyra helder sig till Sujanta. Så det är det stötta av det länge Guds år. Och nu tar vi färre av vi in i året. Ja, men hur är det så viktigt vid Guds år och i åkara liv? Jo, till Guds år är, man kan säga, en manualer för åkara liv. Vi har länge så sagt att syndafallet kom, eller godskapta människorna, syndafallet kom och brottet kom i mitten och allt det är forskjelliga. Så har ju god bruk för att skapa näka som han kunde samskifta vi sitt folk och på till alla tyger. Och här kommer Guds år in. Som en manualer, för jag visar hon hur vi lever, hur vi ber att. Ingen säger att vi skulle göra det,
men han har utlagt det, han har givet oss en hikk, så løsner halde er til best livet til hver liv. Så det opp til oss om vi vilja fylja deg, takke med deg, eller ikke. Nu var vi alle, eller de fleste som og 18 år og eldre, var det ganske av value i jar. Og vi takker jo alle vel, så eller så, kvann det. Og det beste velet som vi kunne gjøre til å takke med Jesus Kristus, som akkurat her i frelse. Det det beste velet som først menneske av hele planet kan gjøre. Og det neste, det at takke til velet att ge det till en vana att intäcka Guds år. Att intäcka Guds år. Och jag vet att jag får inte ofta när jag använder på hattar. Så jag får att ringa samvetsko. Oh, jag vet. Här ständer det inte väl till. Men det tog jag väl upplysa det. Och det är att skapa en motivation och en glädje att du fyra år. Då vill vi ha så rävliga när jag brukar fyra år. Hur kvar jag för när jag vill öppna biblerna, öppna Guds år. Så möter vi Jesus. Vi möter Gud. Tui att han har givit oss heter året. Han har uppenbarat sig till oss. Jöknon heter året. 17 Timoteus 3 säger det här så lösnar. I vers 16. All skriften är inplåst av Gud. Och är nyttelig till lärdom, till samföring, till rättlöjning, till uppfostran och rättvise. Så Guds människa kan vara fullkomme först för att göra allt gott verk. All skriften är inblåst av Gud. Till också A-verst har du läser skaparna sjövna och tar god skaparna och gjökt någon sitt år. Eller gjökt någon bibeln. Till i början så stände att han är god säge och ta vär. God säge vill ljus och ljus är vär. God säge vattne skiljer det kom från himmeln och ta skilte sig. Vi gör någon god brukar år att skapa vi. Ta han skapte människorna. Han sa det äknastein, han sa det dorgrip. Så ständer det så lösnar i första mösbok 2 tjej. God Herren mynda i människorna ur molderna och hjörna och blåste livs anda i nös hans herra så att människa var levande sal. Nu talar jag god inte bara ett år men han blåste sin anda i människorna. Han blåste livs andan. Som man blåser i åttok först människa. Och till det samma året Theo Fnefstos som det öjder av griskon Theos till god Fnefstos till ande att han inblåser sin anda och i skrifterna. Att alla skrifterna allt det som året som vi där finns till er ut anda till inblåst av Guds anda. Och tog är det att det här året är livande. Tui elda att det här året inte är som att honor stor bogmentalig verk. Det är ett fantastiskt verk som vi gör. Skriva jag av fantastiska mannen. Vi har otroligt om donanskapet. Men åren som är från torra penne är det i år. Men åren som stannar i skrifterna är inblåst av gode till levande år. Och det är en väsentlig månader. Det är rönt så många. Det är då hellre när Bibeln och sådär så har hon en försöj och hon har en backsöj. Akkurat som alla era böcker. Hon är sojer och sojer. Men månader är det här. Guds ande är vi blåst liv. Hon är inblåst av God. Och det är den helt större väsentliga månader. Och tog är det att Jesus kan säga åren som jag har talat till dig. Det är ande och liv. Det är inte bara tomor, men ande och liv som gör det livande. Och då kunde vi ta vid få ett år innan jag stöv och säga du talar ett år och du bröjter allt. Då är jag citerande sanchen till vidare som är in till deras sanchen. Bärs ett år för att här och du bröjter omstår. Bärs ett år för att här. Du tar till det levande året och det kan bröjta allt. Göra alla månen. Och kvart är det till året nyttligt till? Jo, till nyttligt lärdom. Ta lära oss hur vi ska leva. Ta ge oss vidam. Ta ge oss kunskap om vad det är rätt
och kvart är skoft, kvart är sömmeligt, kvart är inte sömmeligt. Kvart är folkligt, kvart är inte folkligt. Allt är det här forskjelliga. Ta samför någon om virer, om sannlöjgar, om vad ska man säga, kvart vi skulle hålla fast i och kvart vi inte skulle hålla fast i. När vi skulle stanna först och när vi skulle flyta någon. Ta ger någon samföring om kvart är rätt och skoft. Ta rätt löjer någon östene. Ta vi färra av kaos. Så i året kan det vara vi till att rätt löjer någon i natten. Och det ständer östene att vi vill uppfostra någon i rättvise. Och uppfostran till något som vi att lära att göra. Och det är östene att vi ofta man gör fel. Bötterna kommer här i röjna uppfostra dig. Det renner lugg av alla tunne här framme. Kjolta mig säger att jag skulle sitta still. Det är ropa, harsch. Kjolta mig säger att jag möter någon still. Akt så är man uppfostra dig. Så på samma måte så är året vi till att uppfostra oss till det som är rätt. Vi gör helt säkert skoja ting och vi lär av följden. Men det är vi till att uppfostra oss. Vi sådär att Guds människa kan vara fullkomme först för att göra allt gott verk. Skriften gör oss förfyra att göra allt gott verk. Att det här som jag säger heter det som hon säger till upplåkon. Om vi vill att ta med dig. Om vi vill att göra något av det. Eller vi vill att bara vara skatt. Det får inte gott. Nej, nej. Jag vill göra som jag vill. Och det rör ofta det som är problem. Jag vill inte göra det som skriften säger. Jag vill göra det som jag vill. Och jag, tjallt om din halda dag. Jag gör det gör och allt det här. Men jag är inte allt så gör. Jag har ett hållt och det är gusligt vid först. Men hvis man undergör sig Guds vilja så kan det bli gott. Kvart han nu kan vara som ger att vi stinga, som stoltlöje, egoisma och allt möjligt annat. Men Guds år det är inblåst av gode kjolvung. För bläser jag i skriften. Tar vi ett öppna Guds år så sitter vi ett anledd till anledd vid god och i åren. Jag vet inte ordentligt om du har upplevt det här. Men åkten och kvällde, du är ordentligt trött och törst. Hå för sång och knappt jag in i kameran så där så bara boom. Så bara ett stärskt ljus. Till Jesus själv som kommer till dig och öppnar Bibeln. Och han läser upp för dig och du blir rävliga spänt. Ja, läs mer, fortell mer, fortell mer. Hur snäck har jag upplevt det? Ongen? Nej, Britt. Nej, jag har inte prövat det själv. Men tar vi åpna Guds år, och just nu tar vi det med, ta är det som om att Jesus själv sätter vi och. Jag hörde, jag hade det var Sanna Hammer som förtalte att i Asien, det var en kvinna utgör en stamm och en skåa. Och Jesus kom till henne. Han uppenbarade sig för henne och hon hade inga biblia, hon hade inte näka. Och där att när där så kom Jesus och han satte sig vid henne och fortalte ur Bibeln. Läs Bibeln för henne. Men så en dag in så kom den här troboare ut till hennes stammarna. Och den här kvinnan hon fick en biblia av sin egna mål som hon så själv kunde läsa i. Att hon har funnit sig i Bibeln så kom uppenbaringen till Jesus mer. Jag hade den också avhörvärst för nu har hon funnit Bibeln. Jesus säger, jag har uppenbarat mig för dig i Bibeln och i Guds år. Jag behöver inte att komma så, som man säger, spektakulärt. Jag har givet här mot år. Vi har en nekv om miester och nekv är muslimer som får ångglavidjan och Jesus kommer till dig. Vi tar här unga biblion. Men vi tar här finnje Guds år. Och det är den samma Jesus som uppenbarar sig för tajmon som uppenbarar sig för åkon och i Guds år. Det är fantastiskt, skulle jag alltså säga. Och som kristen så har vi bruk för det att växa andaliga. Och här är Guds år mätten som vi har bruk för. Fyra brattsbrott, två tosar om att vi ska lägga av allan önskap, allt svik och hyckl.
alla övund och allt bäktal. Tråje ons och nu för baden efter henne oblanda om jag skorsens. För att tid av henne kunde växa till frälsa så satt som det var smacka att Herren är god. Så mycket att jag kan ha moralpratik och nu om man lägger av någon önskap. Men jag har lärt oss om det här som man tar sig om tråje ons och nu för baden. Tråje. Det är inte bara om jag vill ho men att troa till att ha en långsål. Att hitta av det här löktingsvallen och nu som är värre. Det här var en öjlig troan som jag kunde släppa in av ting. Man gör det i öljan jag vittar. Man reklamerar i öljan jag. Man vidjar i folk. Man likar i kvart status av Facebook. Och allt det här forskjelliga. Kvitt hur man har en troan av att ha satt ur. Man har en troan att få dessa stämmorna som gör det att man kanske kunde släppa in och ha en överskan. Och sen var det så ätjar Peter som folk någon här på inte att tröje ons och nyfödd baden. Hur snäga jag upplever att nyfödd baden som är svängt som är hungra, nog snäck och det är ju rättliga desperat det är skrutsja ta det inte för att äta. Till och med som torra mat är att visa på nu ska jag ha att äta. Jag har pratat tvärför när vi åker dörren och Bera, hvad er du? Eller flaskene, eller hvad er nu, man bruger? Det er den edgjennen, det er den langselen som Peter viser at vi skulle tro etter. Ons og nøyfødt baden, etter førjen, jo, henne er oblandet om mjölk årsins. Og hvad er det her oblandet om mjölk årsins? Jo, det er den andalige føjen. Her bønt stendet av årsins, Och i det griska texten ständigt att du oblandar och andalig mjölkning eller att du andalig och föjn som vi har bruk för. För vi kunde växa till frälsa. Men det här tar inte bönlös om frälsna i form av tunne sal. Ni understände så satt som tid av att smacka att Herren är god. Vi gör någon, det här tar som att växa andalig. Och det är så dåligt vi löjde något. Det är sådana paralleller i våra vanliga löjde och måntliga andaliga löjde. Man kommer till ett läckert bår. Kanske när jag har ett läckert bår och görs kväll det här var fyllt och spänt vid välnån och kanske omkring i åntje. Det är inte så himmelskost det är. Det är ett sånt läckert bår. Och som människor så har vi bruk för det grundläggande. Det är akkurat kroppar och bruk för kolhydraten, proteinen och fett. Det lukar som det som vi har bruk för. Och mätaren som vi äter, han är innehälder forskjelligt ävesnir. Som med mörre kolhydrater, som med mörre proteiner och som med mörre fart. Och så kan man värdera kvart hekar man mest av. Är det obalans? Jo, så kör som man så är det på hända maten. Och kör öron så hånger man. Och det kan vara, och som är ganska, ja, nu är det så näkvar mät, rådgivningar, kostfröjningar, allt möjligt. Så det skulle det omgående vara bättre att äta gott som nu. Men lugga mig, men ta du kämmer till att det här bor i alldeles när jag går mäten sen, ja men så kan du inte bara stanna och hitta ett sånt. Ja men nu, växer nu. Jag hittar ett mäten. Oh yeah, det växer. Nej, du måste täcka den där mäten och köra den i munnen. Och du kan inte bara köra den i munnen. Du måste hitta den. Så du köter en ordentlig halsen eller han förskaffar eller kvart. Du måste intäcka det här. Och det är det samma vi till andaliga. För att kunna växa så nyttar du inte bara av sig här liggande av hittlarna. Vi måste öppna och intäcka det som ständigt skriva och gärna. Det är den öjnaste maten vi kunde växa på. Då är det så otroligt viktigt att vi läsa och intäcka Guds ord. Som jag säger, det här kommer alltid vara... Man kan säga som det också, men det må vara också god med att uppenbära sig på en sälja matafirma. Annars är det inte god. Och annars är det ganska pura lycka säl. Så det kunde vara tvärgröver. Men ta i vid öppna Guds år så är det god själv som talar till oss. Han är givet och har andan att upplösa oss. Så säger jag inte att det är alltid lycka lätt att skilja allt som man läser. Men det kan man få hjälp vid. Man får gå sig bättre med att skilja det hvis man läser det än man inte läser det. Så och jag undrar ser man henne här tosar Jesus vi fariseerna. Oh, har vi inte finnit det här verset? Okej, så läs det upp för dig. I Lukas 16 i samband med Rygaman och Lazarus. Här fortæller han gås Rygaman och Lazarus levde och allt det här bara dotcha Rygaman han förnyr
til som man säger till längt bort ifrån och poino poinest medan Lazarus han för fäng Abraham stände där. Och så ser det sen här personen Lazarus längt bort men där ständer efter en gröv i mitten. Han släpper inte till men tar kon och samskifta. Och så säger han hej jag vet att nu heter min omskriving av oss. Hej bara vet att vi är här så heter vi övelse. Kanst du inte Abraham sända omkran og til bodjamar, til at de øye fem bodjar, kan du ikke sende omkran og sige hvordan tilstender. Og Abraham sverer såløsner, og heter Jesus som sier dette her. Han sier såløsner, høyre tar ikke Moses og profetene, leta tar seg heller ikke ivetale om omkran ruser opp fra hennom deg. Vi gör en orron. Det ser farsierna tar hött och skrifterna. God hejet tala och jag någon skrifterna till höra. Men tar tog och bära. Inte möda dig. Nå jag sände hellre omkran som rörs omkran offra dig. Lätt att få ett täckt. Lätt att skjutsa. Så lös när jag tar visst att kunna skickva dig. En av Sverige. Men om du inte läser Moses och profeterna så kommer du helst att skicka hesen. Och så lös kan du östa mig att jag kommer. Ja men god sänd mig ett täckt. Vis mig vad jag ska leggera. På samma måte, hikk etter årene. Jeg har givet deg år. Det er til vedløying, det er til rettløying, det er til samføring, det er til at lære oss rettvise, og så vi gjør hva vi skulle gjøre. Det er alt langt å skrive her. Så sier jeg ikke at Gud ikke kan. For jeg siterer en, det er ikke det som jeg sier. For jeg siterer en som er kommet inn og tenker at det är det som jag säger, men det som jag säger det är att Gud han kan uppenbära sig akkurat som han vill, akkurat som han kan för ögonen och följande när som helst. Men till alla tojer så hävdar han alltid uppenbära sig djöknum så ett år. Det är alltså det som man skriver, lyftene som stannar att skriva i oj här om det, tunna stöv, tunna familj, tunna omstöver. Det kan stå täcka till den som det var tunna. Det är Gud själv som hävdar. Tala dig som hör givet dig till åkare. Vi prövas till detta spektakulära. Jag säger inte, mer damer väl tar det något som händer. Följde du det här? Ja, det var så gott. Men det prövas inte alltid att vara det här. Han är givet åkare. Svart och bakfutt. Plåsen andra är nöjda. Amen. Hur är det så viktigt att vi täcker Guds ord? Det att det ständer sig på en rörelse bland hur säger han så kommer det att skickven att hur som prätiga värer och det som prätiga värer kommer vid året Kristus här. Vi gör en ordning att Guds ord ger oss ett skickv till att be, till att täcka en handling. Men så, om vi inte intäcker det så vet vi inte vad vi ska ha. Så jag vänder åter till hända manualen. Alltså tar du tjejbra och korst och tog att är det därför när maskiner och man bara prövar sig fram och man också så kommer några andra som är akkurat samma. Ja men har du inte sett att du har hett där? Ha? Hatt där nej. Ja men alltså har du läst manualen? Kvätt? Alltså vi måste läsa manualen för att veta vad vi har. Och läser vi Guds ord, ja men så får vi manualen, så får vi det som vi har bruk för att höra. Och som man säger, läser man den inte så är det riktigt att veta vad man har. Då är det så områdande att vi gör det. Som för jag tackar det som kommer innan dirvet här som Paulus om att mörre vi känner Guds år mörre dirvet kommer vi då ha hava inför hans arasjon inför akkurat omstånden. Om man säger att det är lojkare så kommer vi då hava dirvet då vi känner Guds år. Till allra sorst så också är jag bara okej, okay, skippa ut. Josva så ständigt att hålla snä. Hända lowbog låtsångaren kan gå komma upp. Må inte vuja ur munnen till någon. Nej, du ska grunta av henne det och något. Så du aktar väl efter att ge rätt ötlund till som i henne ständer skriva. Ta ska gängas här väl av ötlund lögen till någon. Och ta ska ta framgång. Alltså, gos gott är det inte hettar. Ha? Gos gott är det inte hettar. Om du just det är, ja men ta skall det gängas till väl av ötlund lögen till någon.
Nu vet jag att det var skrivet till Josva och att det var till Moseböckerna och uppfylla lagarna och allt det här forskjelliga. Men tar vi täcka Guds ord och leva efter Guds ord så ska det gänga ötlen väl. Och väl märker inte att det inte motstå. Väl märker inte att troblagar inte kunde komma. Så det kan det. Men utöj kan det gängas där väl alluga väl. Amen. Och i ötlån så kan det gängas där väl, alluga väl. Se där vi syr person. Det kan gängas där väl, alluga väl. Amen. Och du ska ta vara framgångt. Ska vi rösa upp?